Ni är nu ombord på Tre Kronor av Stockholm. En brigg som byggdes i Stockholm på Kastellholmen från 97. Sjösattes 05 och började segla 2008. Fartyget är 35 meter långt, 30 meter högt och seglar med en besättning 10-15 man beroende på typ av seglats. Besättningen utgörs av professionell besättning, en säkerhetsbesättning och volontärer, elever, praktikanter från olika sjöfartsskolor, befälshögskolor. Och vår last idag är människor. Vi seglar med människor från alla olika ställen. Och det gör vi under ett gemensam satsning som kallas Initiativet Hållbara Hav. Där vi för samman forskare, politiker, näringsliv som kommer ombord. De är med i våra konferenser och vårt arbete att sprida kunskap om läget i Östersjön. Där vi påvisar vad vi gör med Östersjön och vill påverka samtliga att dra ner på nedsmutsningen av Östersjön.